Solen lyser, fåglarna kvittrar och här sitter jag vid datorn. För jag såg att höstens kurser har kommit och jag blev så sugen på att kopiera över materialet från den gamla kursen. Att kopiera mellan kurser på Canvas är enkelt, men det finns en del fallgropar när det är en kurs som har pågått länge och de tänker jag visa dig nu. För att börja kopieringen går jag in i den kursen som jag ska kopiera till. Och sen rullar jag längst ner och väljer inställningar. Och så väljer jag importera kursinnehåll. Och den typ av import jag vill göra är att kopiera en Canvas-kurs. Och här så söker jag upp den kurs jag vill kopiera från. Man kan helt enkelt söka den här rutan. Och det är den jag vill kopiera från. Och här kommer den allra första fallgropen. Nu vore det ju superfrestande att välja att jag vill ta allt innehåll och så går det tjoff tjoff och sen kan jag gå ut och ta en fika i solen. Men det är faktiskt viktigt att välja noga när man importerar, så jag tar välj specifikt innehåll. Och nästa sak jag behöver tänka på det är hur jag ska hantera datum. Jag bakar för att jag vill justera händelser och datum, för det vill jag ju åtminstone. Sen är det faktiskt så att Canvas ger mig en möjlighet att skifta datum, alltså att välja att ett visst datum ett år ska översättas till ett visst datum ett annat år. Jag är lite för feg för att använda det och jag tycker det känns mycket bättre att välja att ta bort datum. Då riskerar jag inte att jag får in en inlämningsuppgift med fel datum, utan jag kan i lugn och ro sitta och jämföra med studiehandledningen och sätta rätt datum på alla inlämningsuppgifter. Och sen klickar jag på importera. Och i och med att jag valde att jag skulle välja så får jag nu välja innehåll. Och nu gäller det att välja med en viss omsorg. I den här kursen är det så att jag har byggt den på moduler och då är det ju smidigast att välja att jag vill ta moduler. Men jag vill faktiskt inte ha alla, utan jag klickar ner här och så väljer jag de modulerna jag vill ha. Jag vill ha de modulerna. Den här sista modulen är nämligen den där jag har lagt upp saker efter seminarierna. Och där vill jag ju inte hämta in det i förväg i en kurs. Jag behöver inte vara orolig för att jag ska missa någonting, för det går att göra hur många importer som helst till en och samma kurs. I och med att jag vet att de uppgifter, quiz och diskussioner som ska användas i modulerna ligger länkade i de här modulerna, så behöver jag faktiskt inte bocka i någon av de här. För har jag en uppgift som är länkad till en modul så kommer den att hämtas in om jag väljer att hämta den modulen. Däremot vet jag att jag har lite sidor som jag inte har inlänkat i modulerna, så jag tar och bockar för den. Meddelanden är ganska meningslösa att hämta in, för de skriver jag ju efterhand som kursen håller på. Och kalenderhändelserna, de aktar jag mig rejält för det är ju ingen idé att hämta förra årets kalender till en ny kurs. Utan jag nöjer mig med att jag har valt de moduler som jag vet ska användas och är trygg med att då får jag också med det som finns länkat till de modulerna. Och sen lägger jag också till att jag vill ha in alla sidor. Så då klickar jag här på välj innehåll och så låter jag Canvas jobba en stund. Och när det står att den är färdig så kan jag gå till hem och se hur det ser ut. Oj, här ser jag att förra årets studieguide kom med och den hade vi ju skrivit om. Nu är det frestande att bara klicka här och välja att ta bort. Men gör inte det. Det här är en fil och då är det mycket bättre att gå till filer och radera den, för då försvinner den helt och hållet från kursen. Om jag bara raderar den från modulen så kommer kopplingen att raderas men filen finnas kvar. Så jag går till filer och sen så väljer jag att jag vill radera den här. Och överhuvudtaget är det smidigare nu när jag ska gå igenom materialet att börja här ute i kanten. När det gäller uppgifterna så var det så att jag valde att plocka bort alla datum från dem. Så att jag behöver ju gå igenom en uppgift i taget. Klicka på den, redigera den och sätta det datum som behövs. Du ser att Canvas hämtade in alla uppgifter till en grupp som Canvas kallar för Imported Assignments. Det tycker jag är superspidigt, för efterhand som jag har gjort alla inställningar för en uppgift så kan jag ta den här ifrån och så bara dra upp den till uppgifter. Så håller jag reda på vad jag har gått igenom och vad jag inte har gått igenom. Och sen kan jag fortsätta att jobba mig igenom uppgifterna, klicka på dem och redigera dem och sen göra de inställningar som behöver göras. Här kommer jag till en riktig liten luring. Här har vi en inlämning av grupparbete. Men det finns ju inga grupper i den här kursen och därför har inte det fungerat riktigt som det ska. Om jag går in i redigera läge på en gruppuppgift
så kommer jag att se en bit ner att den har blivit kopplad till gruppsammansättningen Project Groups. Så gruppuppgifter går inte att ställa in fullständigt förrän grupperna är fixade i kursen. Jag gör så här att jag avbryter här och så väljer jag så länge att jag avpublicerar den här uppgiften. Så kommer jag att komma ihåg att jag måste titta på den senare. Och det är samma sak med diskussioner. Hade jag en gruppdiskussion så är det smartast att bara avpublicera den så länge och så får jag titta på den när vi har bildat grupper i kursen. På diskussioner finns inte det där med importerade uppgifter. Men däremot så finns det här som heter fästa diskussioner. Och det kan jag använda för att bara dra upp och placera saker som är färdiga. Att jag fäster en diskussion innebär att den kommer att hamna högst upp i listan, både för mig och för studenterna. Och det kan ju vara smidigt om jag har väldigt mycket diskussionsglada studenter att de diskussioner som är lärargenererade hamnar högst upp. Så det jag gör nu det är att jag tittar igenom mina uppgifter, jag tittar igenom mina diskussioner, jag tittar igenom sidor och filer och kontrollerar så att allt ser rätt ut. Och när allt är färdigt, då är det ju en väldigt bra idé att gå till kursens startsida och välja att titta på kursen med studentvy. För då ser jag på riktigt hur den här kursen kommer att se ut för en student. Och när jag har tittat igenom allting och testat så att alla länkar fungerar, då kan jag klicka på lämna studentvyn, så kommer jag tillbaka och kan jobba vidare med kursen.